Kvällens första lopp, det vinner Gubernaculum VA. Kommer från Danmark och tränas av Anders F. Jensen. Och här kommer Camilla Plambeck som är segerkusken bakom Gubernaculum VA. Grattis Camilla. Tack så mycket. Du eldade på rätt bra där framme hela vägen. Ja, det får man säga. Jag hela vägen. Vill du springa idag, hästen? Ja, han var väldigt pigg. Nu fick han spetsen och vi tänkte att kanske kunde göra lite för honom. Det gjorde väldigt mycket för honom. Mm. Var du orolig någon gång att han låg på för mycket? Ja, det var jag. Jag tänkte med 500 kvar att nu får det nästan ta slut nu. Men när jag slapp på honom, där sprang han igen. Det var ju aldrig någon som var riktigt nära hela loppet. Nej, förutom när vi var bakom bilen väl. Precis. Gjorde ju några bra lopp här på Jägersro i våras, den här hästen. Ja, han är en fin häst, men han har lite... Så vill han inte, och idag då ville han. Det såg så ut i alla fall. Ja. Stort grattis. Tack så mycket. Camilla Plambeck i segerkusken, Anders F. Jensen tränar innan. Gubernaculum VA har vunnit kvällens första race.